käkar sån här stor, vad heter det, vanlig snigel hemma med skal och allting. Inte? Ja, det är bara bubbla i munnen. Monster. Bara äta upp allt. Bara kör allt? Ja, okej då. Hallå. Skål på det. Skål på det. Hey, I've got a game to play. Might take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Snackers. Det är vinter och skit. Och eftersom att vi hade Sveriges varmaste nyårsafton fucking ever, så bestämde sig vintern, nej men jag kommer i efterhand och ger det 20 minus dagen efter att det var plus. Nu är det is. Så vad ska vi göra? Jo. Back to basics bitches. It's time for the ice meet. Och jag stannar mest för att om jag går mycket längre så kommer Jeppe fan att ramla. Nej. Det är så mycket ord om mina älskade, älskade tackle snackers. Vi ska ismeta gädda. Jag tänkte säga angla, men det ska vi verkligen inte. För det ska Filip Trång och jag göra en klassiker om. Jag vet inte, kom nu. In a home where she's totally secure. Loved to write, she wanted to be a poet at four. She was young but intelligent, her name was Nicole. And her parents were proud cause she already had a goal. In school she never talked but was never alone. Fan vad det suger att släpa på allt det här. Men det är värt det snart. Tackle snacker. It's fucking worth it soon. Ismet är nog fan det roligaste som finns, om jag ska vara helt ärlig. För att det är sån här familjeaktivitetsgrej. Du kan typ, ja, antingen samla ett gäng polare eller ta med dig familjen, gå ut på isen och bara ha en helt fantastisk dag med grill och skit. Så här trevligt är det. Och kan du få frugan att köra? Kan det bli en och annan Bert? Hej! On the outside, everything just seemed to be fine. But her parents were fighting and every evening was wild. She repeatedly tried to see her calm in the storm. But nah, doesn't matter if they're born or strong. Cause there's a blind involved that God knows. How long her dad has been cheating on mom, now he's finally exposed. I suppose jag kan säga så här, att som metare, att komma ut på första passet, man håller på med det här jävla spinnfisket alldeles för länge. Man blir helt skogstokig för att allt jävla skit krabbar. Och man är inte van vid så här mycket krabb, när det enda man behöver tänka på det är ett spö, en låda och en jävla jigg. Här berör 35 000 grejer med betesfisk och pumpar och borrar och skit, allting ramlar, allting är skit, isen är semi sådär bra. Men jag älskar det. Snart ska vi ta en tia. Puss. On the outside, everything just seemed to be fine. But her parents were fighting and every evening was wild. She repeatedly tried to see her calm in the storm. But nah, doesn't matter if they're born or strong. Cause there's a blind involved that God knows.
knows how long your dad has been cheating on mom. Now he's finally exposed. I suppose it was clear to send on the father's clothes. And her mom saw these messages when they swapped phones. He was an addict, never clear in his mind. He never knew what he had, so he's clearly blind. Plus the girl on the side was addicted to crack. She told him to leave his daughter and wife. Now picture that. The worst part is that he actually listened. His daughter woke up next day and the bastard was missing. She got older but kept the pain. Yeah, her poetry changed, it contained a lot of rage. Every step that she takes, she loses her soul. What's the meaning of being awake when you lose everything that you know? Mommy doesn't know, daddy doesn't care. Behind the smile, agony and fear. Nico, beautiful Nico. Yeah. Well, turn your back on the ones that you love. Maybe he didn't want a daughter, but he wanted a son. She was scarred and her pain was inflicted indeed. She kept asking herself, why didn't he just pick up and leave? She's doing drugs, drinking every weekend. Her and her mom are barely even speaking. Alltså detta ständiga huggande. Jag ber om ursäkt för att det skakar, för nu har jag mobilen. Men saken är att vi kan inte ens få ut allting och försöka filma det här samtidigt. Det går inte, för det hugger hela tiden. Vi är, ja, jag har precis fått ut 5 spön och haft 3 huggen så länge. Isfiske kan vara löjligt kul ibland. Eller hur, Willis? Ja, det kan det. Titta där. Nu händer det som shit här. Åh, jävlar vad det är taolina. Den bara taolina och taolina och taolina. Åh, vad knäppigt. Här ligger vad då. Oh! Det kan vara bättre. Så är de andra jävlarna och klåpar där borta. Jeppe! Bonen! Ta med! Ja, what's up, Taco Snackers? Ja, bättre och bättre är den ju inte, men en liten vinterpike bjöd på en grym fight. Det är så grymt roligt att ta dem så här. Tillbaka din gamle fantom. Sluta, så ja. Vi har ungefär plus minus, ja, 3-4 grader minus. Så försök krabba inte med fisken, bara släpp tillbaka dem så fort som möjligt. För det går jättefort för dem att bygga upp kristaller i gälarna, så att säga, va? But see, sometimes, like when you make music, you don't want to put yourself out there too much. Not every day. So what you do is use this mask and hide behind it. Everybody in my circle knows, you know. And if you listen to my songs, you know, oh, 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 oh. So can I please have a moment with myself? Please get it over with. Yeah. Let's make a sad one. I might look
came with masks on and I hit the stage. A big smile like a pro musician. I entertain and throw knows how to pose for pictures. Like, forget everything about my dad, my sick mom, and I'm getting it a mic like a movie clip. Stick through the script, my mic check, 1, 2, I ain't new to this. Do the show and I easily smash. Sick at just that if they needed the bass. So whip that, just that if they needed the bass. So kick back, lift that, and I'm leaving it that, that precise moment I slightly show it. I cry next to the stage, but never when I'm on it. I'm real and it's never to be feared. And rap's a tough game, there's a gentleman here with genuine tears. Everybody in my circle knows, you know. And if you listen to my songs, you know. You know, oh, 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 oh. So can I please have a moment? Make it happen, there's no time to waste. It's on in as you rhyme away. I find a flow when I fly away. Put to be, don't let it guide my way. You find a way, deny the task. You hide your face behind your mask. But try the waves and ride them fast. You try your fate, you find your path. I make a sling go ooh, it's the oohs and ahs. To put the mood on, you can move the side. So get your groove on, call me do your style. And what a real boy can make him lose their mind. I'm not smiling, but I let you think that I am. It's just him disguising another guy when it slips in a different vibe. And then it's fine turning everything off when I'm rhyming. Everybody in my circle knows, you know. Oj, oj, oj. Har det varit en buffel efter den här? Vad är det som händer? Så här är de, vintergäller. Superslanka. Ska du säga hej till den fisen? Hej fisen. Så, nu kommer vi släppa tillbaka den här jäveln och jaga dem vi faktiskt har kommit hit för. Oh shit! Måste vi fan gå och kolla what's up? Det här jag håller på med nu är egentligen jättedumt. Vill ni veta varför? Jo, för att när jag går fram till hålet nu så vibrerar det genom isen. Och vatten skickar ljud 5 gånger fortare än vad luft gör. Innebörden av vilket är att jag kan lika väl skramma bort gäddan när jag ska hit och krabba. Vad man kan göra här, det är egentligen bara att känna efter lite i linan. Du bara drar lite, pyttelite, för att det är jättetydlig skillnad på betesfisk och gädda. Du känner tyngden av gäddan i fingrarna med en gång. Och är det det, så knipser du bara av spöet och dunkar till med ett mothugg med en gång. 4 pajkar upp än så länge. Fler komma skall. Och jag står tag i mig själv och går igenom det praktiska, va? Och så. Eller fisen? Ja. Kom med. Hej. Titta på dem. Hej. Va? Fångar ni några gäddor eller? Skifjan. Everybody in my circle knows, you know. And if you listen to my songs, you know. You know. Oh, oh, oh. So can I please have a moment? Make a sad one, I might look okay with masks on and I hit the stage. A big smile like a pro musician. I entertain and throw knows how to pose for pictures. Like, forget everything about my dad, my sick mom, and I'm getting it a mic like a movie clip. Stick through the script, my mic check, 1, 2. Ja, det är inte höjden av hetta här ute. Det är en sak som är jävligt säker. Men för att göra lite nytta i den här helheten. För dig som absolut inte har en aning om ismet och bara är gammal hedlig angeldomsfiskare, va? Och vill testa på något nytt. Ja, du vet, då ska jag visa dig vad du ska ta tag i. Så är det. Nej. Nu ramlar elden sönder mig. Jo, som sagt, ismet, det är typ en
ska man säga, moderniserad version av angeldonsfiske. Skillnaden är att du kör med ett kortspö, i det här fallet 4,2-fotare. Nej, jag ljuger, det är faktiskt bara en 4-fotare. Den här heter Blizzard Ice ifrån ABU Garcia. Finns väl på vissa butiker, men det är inte många som har dem. Men de behöver ta tag i det, för det här är riktigt schyssta ismedelspö. Inte särskilt dyra heller, jag tror de kostar 200 spänn styck eller något. Till mina så kör jag en ambassadör. Vänstervevad, jag är så pass bortskämd så som tur är så kan jag göra det. Detta är den enklaste ambassadören av dem alla. Detta är 5601 SX. Det är en av två Kina tillverkade ambassadörrullar. Så att det här är typ den billigaste av dem alla. Men det bästa är att den är vänstervevad. Jag tycker det är super super skönt. Jag hatar det här att hålla på och motsug med högervevan. Det känns konstigt. Vänster, smack! I alla fall, superenkel setup. Liten multirulle. Jag kör flätlina bara för att jag är lat. Egentligen ska du köra en nylonlina till det här, för att nylonlina har mycket bättre uthållighet mot iskanter och så vidare. Plus att när du kör med så här korta spön och ganska korta avstånd under isen, så är det jätteskönt att kunna ha det här gummibandseffekten som du får av nylonlina. Men jag kör ju också de här rullarna till trollingfisket, så att jag låter flätlinan vara på. Skitsamma. Det första ismeterpasset för året, det blir så här. Jaha, hur tacklar vi maskineriet då? Superenkelt. Det är enkelt fast lite mer pilligt eller så. Om vi ser till spinnfisket idag, så ja, vi kan ju krabba ganska mycket där och hålla på och vikta och styra och ställa och dona och hålla på. Och göra korta tafsar, längre tafsar, kombitafsar. Ja, vad det nu än är för tafsar du orkar hitta på, finns ju många som helst. Men metet, där min grund ligger, det är ett jävla pillfiske ska ni heta. Sjukt pillfiske, det är mycket detaljer och mycket småplock och så vidare. Men det är det som är så kul med fiske ju. Det är ju prylnöderi. Jo, i alla fall. Jag börjar med att ta ett, i det här fallet, 18 grams sänke. Penetrerar sänkhuvudet med linan. Så, lite lugnt, försiktigt. Så nu samarbetar hela vägen. Kommer den ut där? Kommer ut. Oh, visst gör den det. Så. Och sen på den här sätter du en trekrokstafs, till skillnad från en angelkrok, eller vad fan man nu satte förr i tiden. Oftast angelkrok gör man ju, men ett tips som kan vara, även om du inte tänker köpa ismeterspön eller köra med ismeterspön och ändå vill köra stenhåll på angeldon, sätt en trekrok istället för angelkrok. För angelkroken, när du tar stor fisk, har en tendens att böja ut sig och då tappar du den, och det vill du ju inte göra. Det kommer inte trekroken göra. Jo. Och på detta så sätter jag då en tafs. Slutföljande. Två stycken trekrokar i storlek 2. Detta är egentligen gjort för mycket större beten än vad vi har med oss, men så är det. Två stycken trekrok i storlek 2, den är knuten på en knutlös och dubbelloop upp till en lekring. Så knyter vi fast det i det, va? Så vi gör. Så. Säga. Jag som brukar vara så jävla rapp med tungan, kunde jag fan inte fånga upp han riktigt. Så. När tafsan är fastknuten, den här lilla gummisnodden här, den enda anledningen till att den finns med, det är för att den ska glida ner över lekandet. Eller ja, svivelringen eller vad vi ska kalla.
och hålla kvar, hålla fast i sänket. Något sånt här. Så att sänket håller sig fast. Och ja, nu har jag ju svart sänke mot svart jacka, men anledningen till att sänket ska vara fast är att speciellt när du fiskar i grunda vatten, ja, det spelar ingen roll, grunda eller djupa vatten egentligen, men när gäddan tar betet och sticker iväg, om sänket är löst så kommer sänket hamna efter på linan eftersom att den ligger på spänn och gäddan håller på att dra iväg. Innebörden av vilket är att sänket kan fastna på en massa ställen och krabba till det för dig innan du ens har hunnit komma fram till spöet. Men viktigast av allt är, om inte sänket sitter fast så nära betesfisken som möjligt, så får det en mycket större linvinkel när du ska göra mothugg. Innebörden av vilket är att det är mycket mer lina som behöver lyftas genom vattnet. Så du missar styrka och korthet i mothugget, tyvärr, på en sån grej. Men ja, i alla fall, tänk på det. Skitbra. Så det är inte svårare än så här. Det enda som jag har sagt till det är en liten jiggsvans. Det är för att betesfisken, en del av den som vi kör här, är relativt stel, va? Dead as fuck med andra ord. Så att när vinden slår på vippan så gör den att den här svansen vickar lite under vattenytan. Vilket är lite extra attraktion. Ja, nu går vi till hålet så visar vi hur vi gör resten där. Tada! Oh, det är kallt! Oh. Riggen, fit for fight. Nu ska vi ner med vattnet. Parapam, parapam. Det här är absolut inget måste. Jag gillar att ha en sån här bak mest för att få upp rullen ifrån isen. För jag tycker inte det är superduper hett när allting ligger på isen. För det blir kallt. Och så. Och i den här så har jag gjort en liten specialare där. Kan du se det? Det är för att jag ska greppa spöet bättre så att den inte håller på och glider runt och inte kan halka ur. Så. Rätt uppåt där i, vet du. In med den väsnande vippan. Åh, kallt det! Sen, när vi tacklar betesfisken så superduper enkelt innan jag ramlar ner i hålet. En i ryggen. En genom nosen. Dupp. Eftersom att du har den här kroken här framme. När gäddan tar betet så vänder den med huvudet och försöker svälja det så fort som möjligt. Så att när du kommer fram till hålet egentligen har du koll på din broms att den är väl inställd. Och du ser att gäddan tar lina. Bara gå fram och gör mothugg direkt. Vänta inte med det. För att när du har det så här och det är en större fisk som tar en sån här. Då händer det att den här kroken sitter i svalget. Och det vill vi inte att du ska göra. Jo, så. Jätteenkelt uppryggat. Ner i hulet. Frikoppla rullen. Och sen. Gör vi inte svårare än att vi sätter in en liten loop. Så. Oj, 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 vad hett. Rullen är frikopplad. Kolla så det går, lina. Gud, allting funkar som det ska. Oh. Och där är vi igång. Dudish. I'm going down, Chrome, Devil Wears New Era, Mixtape, yeah, Nickel Man, Chrome Beezy, right there when you need me. Okay. Yeah, your time slot at the bar. Your weakness is to drink. It allows me to just hide at the blind spot of your car. The hood chick with the mouth. You fuck when you got high. Why niggas pushing hot at the bush? This is your house. From St. Louis to my home. Niggas that done been pop drive home wounded. And they survive doing it. The product of the realest guys. I fill you with flies. Come inside of the mind of a killer. We go, go. Success. Slapping you, yo. Platinum and gold. No. What's up?
The tank malls, the streets, you can't call it. If you shooting tank balls, you weak, you ain't hard. So please, don't be up in the bar. Don't be drunk if you decide to go against what I'm saying, homie. You risking your life. You said it, you won't move. You in the movie that you living in soon. The credits will roll. I'm going down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I'm going down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I can get away. Down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I can get away. I'm going down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I can get away. Hey, yeah. Don't be so gentle, metal. We'll teach you yellow. Weapon ghettos is stilettos. You need to finish your yellow. Use the cannon to struck him. Who'd be standing in front of him? I'm super static. I'm something. Ah, get, get. Shit. 63 kicks to the head. Get juiced to the neck. Concussion, listen. Drooping. Who be the illest division? Get is truly. Bully your loony. Try to recruit me. You think you can try it woozy. I think you try to seduce me. But we're back for an appearance. You get reminded of a groupie. Don't get funny. Get gully when money is ratted for me. Get buddy buddy. You cuddly with tigers when they get hungry. That's a no-no. And also my pants is shorter than photo for the dodo. Whip out the dodo. Dodo me. I get Doro. I get down, down. Baby, bang, bang, drop. I'm going down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I can get away. Down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I can get away. I'm going down, down, baby. Pop in the ladies. Bang, bang, drop. I can get away. Jaha, då är det slut på det här avsnittet och helt ärligt, tusen tack för att du helt enkelt alla tittar och orkar lyssna på min undergöring och faktiskt är intresserad. Jag uppskattar det helt sinnessjukt mycket. Jag hoppas du har lärt dig någonting av avsnittet. Vad? Inte en aning, men förhoppningsvis någonting. Det här är ju som sagt en utvecklingsprocess och ja, så bra som Robo kommer jag egentligen aldrig kunna göra det, men jag ska försöka göra det bättre och bättre här med tiden när jag lär mig efterhand. Så att, tusen tack och tusen tack till alla samarbetspartners och fan om inte annat. Vi ses på sjön, eller så ses vi här i YouTube-saken. Massa kärlek.